Vi drar på semester nu, så vi ses om en vecka. Så att bevakningskameran där inte fungerar. Nähä. Hur länge har den inte gjort det? På 30 minuter, sa de. Ska vi göra någonting åt det då? Ja, ja. De kommer. Men jag tänkte gå nu. Jag ska iväg med en båt. Just nu kan vi inte nå det ansiktet. Ja, gå. Thank you.
Det var en sist liten ting du må fixa först. Ja, det är faktiskt det. Ja, det är alltid det. Ja. Jag ska bara önska att du kunde tro på mig den eneste gången. Hej, jag heter Magnus Bjur. Jag är chefskommissionär på Porter Friberg Singleton i Stockholm. Jag skulle vilja göra en anmälan till Ekobrottsmyndigheten.